Klimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Och Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Återigen så samlades cirka 8000 tjejer för att under en kväll i maj ha trevligt tillsammans och genomföra vårruset runt Karlstad. Hur känns det här då? Spännande. Vi har ju en liten tidtagningstävling här emellan. Jaha, spännande. Ja. Jo, det känns bra. Vem kommer att vinna det då? Lotta! Nej, det vet jag inte. Ingen press eller så? Nej, verkligen inte. Men ni har tävlat förut eller sprungit förut? Ja, en gång. Fast då var det inte på så hårt allvar. Du har bara sprungit en gång förut. Ja, det vädret då? Ja, vi trodde det skulle bli regn. Så vi hade ju packat på oss massa kläder och så nu så blev det sol. Så det var lite otippat. Men det här är ganska bra löpväder. Ja, verkligen. Hoppas bara inte det blir regn. Varför har ni klätt ut er? För att vi jobbar på Flying Tiger Copenhagen. Vad är det för något då? Det här är en butik inne i stan. Där jobbar vi och det finns även ute på Bergvik. Ja, precis. Ja. Så vi springer för Flying Tiger ikväll. Så det är bara på skoj då? Det är inget så att ni ska upprepa något personligt rekord eller något sånt? Nej. Jo då. Jag har ingenting att slå, jag har aldrig varit med innan. Ska slå dig. Ja, precis. Men ni har 5 kilometer i kroppen? Ja, absolut. Det syns inte det, eller? Lite oklart här kanske. Lite oklart. Det blir nog bra när vi kommer i mål. 5 kilometer, inga problem? Nej, absolut inte. Nej. Men det kanske inte är just tävlingen ni är här för? Nej, det är ju själva grejen. Så är det ju. Har ni varit deltagare förut? Första gången. Jag har varit med flera gånger. Så du har liksom påverkat henne lite grann? Ja, men precis. Så är det. Verkligen. Det är liksom inte min grej det här. Nej, men du är nöjd att du är här nu i alla fall? Jättenöjd. Snabbast i mål var skidåkaren Sandra Olsson från Malung som vann det 5 kilometer långa loppet på 18 minuter och 11 sekunder. Hon var tätt följd av hemmalöparen Frida Jensen från IF Göta som bara var 2 sekunder efter. Men det gick jättebra. Har du vunnit tidigare eller? Ja, för 5 år sedan tror jag det var. Men sen har jag inte sprungit på något år så det var lite revan. Kan du berätta lite grann, banan var lite annorlunda i år? Ja, nu sprang inte jag de senaste 2 åren så att jag vet inte riktigt. Men jag tyckte den var jättefin och det var mycket publik så det var kul. Och du tar det här som en träning eller? Ja, precis. Jag är skidåkare. Ja, just det. Vad satsar du på det då? Jo, men det satsar jag på som är traditionella loppen. Fast jag åker ju långlopp också ibland, så. Men det är mest det traditionella. Vasaloppet eller? Ja, jag åkte Tjejvasan i vintras, men Vasaloppet är lite långt tycker jag. Kommer du tillbaka hit eller? Ja, det gör jag. Det passar ju bra i år, så det var kul att jag kunde springa. Och nu är det ju lite fika och sådana grejer. Är det också en rolig grej eller? Det är inte bara tävlingen? Nej, men alltså det är ju så himla härlig stämning, så det gör det extra roligt. Grattis! Ja, tack! Efter loppet får varje deltagare schyssta bananer. Och det fanns även schyssta och snabba bananer ute på banan. Men vi ville ju ha så bra tider som möjligt, men det var lite svårare banandräkt. Vi fick frågan på jobbet från vår Fairtrade-samordnare om det var någon som ville springa i banandräkt. Och då sa vi, det är klart någon längst fram måste springa i banandräkt. Det var jätteroligt. Så vi ska försöka göra så bra som möjligt i banandräkt. Och det tror jag vi gjorde, jag orkar inte mer. Nej, det var jobbigt. Kommer du göra om det eller? Absolut. Vi springer alltid vår sätt. Vi får se vad vi blir för frukt nästa år.
Klimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Och Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter.